alt løgn og bedrag. Parling brann fram och till gren tar ner den. Fint vänder han inåt nu. Ska spela vart då, spela bakåt till Lidholm. Det var mycket som inte var det som det först såg ut som. När man lättade på det så var det många gånger som man lyfter en sten och gråsuggorna väller ut. Håller den i alla fall, drar sig ut på högerkanten, ställer bakåt till Börjesson igen. Börjesson tar emot den, vikar fram den till Hamrin och Hamrin står och väntar nu. Jag har fått ett intryck av att det är en växande rörelse som försöker bevisa någonting som enligt vår mening är felaktigt och då måste vi gå till motoffensiv. Först nu och då accelererar Hamrin, håller bollen fortfarande och tränger chefen på. Hamrin. Det finns heller inga trovärdiga vittnen som kan belägga att fotbollsspelaren skulle ha ägt rum. Hamrin håller bollen i alla fall, lekar där vid två man. Vi kan se till att du alltså spelar i mål! Ja! Oj, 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 oj. Absolut inte beskrivas på något vis. Och ett sånt cirkusnummer som fantastiskt nummer utav Hamrin, som obekymrad gick och lallade med bollen för att locka tyskar på sig. Och sen när de kom så finns det han förbi först den ena och sen den andra på ett sånt sätt att man bara tänkte att genast efter VM 58 började jag samla på tiotusentals dokument, bilder, texter. Jag tyckte att det ena efter andra kom fram som pekade mot den egendomliga omständigheten att detta fotbolls-VM 58 inte hade existerat. Och allt detta har jag nu sammanfört i en bok. Jag tycker inte att den bara angår oss i Sverige utan den angår hela världen. Det är en sån otäck historia det här så att det måste komma till folks kännedom. Och det handlar om inte bara idrottsvärldens förljugenhet utan hela världsdelars förljugenhet, mänsklighetens förljugenhet. Här har vi på fjärde plats ett landslag som trollband oss på den tiden. Det var 54 år sedan. Sverige var värdar för fotbolls-VM och proffsen var på plats tillsammans med de blivande stjärnorna. Misleading, Gunnar Gren, Nacka Skoglund, Curre Hamrin och Amnesty-report. Curre Hamrin, mina damer och herrar, som spelade högerut och gjorde målet mot västtyskarna i semifinalen. Här anser jag vara det viktigaste beviset på att matchen VM 1958 inte ägde rum i Sverige. Nu, för att tyskarna ska anfalla honom. Där är Curre Hamrin på väg att göra 3-1 till förmån för Sverige mot Västtyskland. Ja! De gjorde det här det målet som även finns uppspelat på band och man kan dra fram då och då och titta på så att det är väl med högst min största minne och absolut min största fotbollsminne här i livet det är VM 58. Oj, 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 oj. Det finns inte några sådana byggnader i Sverige. Och i all synnerhet inte i Göteborg. Då hittade jag byggnaderna här. Här och här. Där. Den ligger där borta. Och här har vi nästa byggnad. Tre magnifika kontorskomplex i utkanten av världsstaden Los Angeles. Det är ganska originella arkitektoniska trappstegsformer här. Som inte finns i Sverige. Jag ställde mig på den här platsen och det fanns ingenting där. Det var en skog istället där borta. Det här på Nya Ulle, det kan absolut inte beskrivas på något vis. Och ett sånt cirkusnummer, så fantastiskt nummer. Det, man kunde nästan inte gå någonstans utan att de så att säga var framme och gratulera och fråga hur det var och så där. Nej, det var ett väldigt, och särskilt här i Göteborg som är en idrottsstad utav stora mått så att säga. Vi var ju ganska rutinerade spelare och många av oss och så hade vi Gunnar Gren och vi hade ju riktiga stjärnor i laget. Det är hus som står till vänster av Råsunda stadion.
söder om den. Nu har jag precis var den står och så går vi in och prickar in den. Det här, så. Den står där över och då pekar ut den här, 14.30. Jag har forskat ganska hårt. Jag har ställt mig på olika sidor om Råsunda stadion. Och jag har prickat in solen varje kvart. Sen har jag jämfört med olika bilder, hundratals bilder från matcherna. Och studerat hur skuggorna har fallit. Och de kan inte vara spelade här i Sverige. Nere vid vändkretsarna, norra vändkretsen, så måste skuggorna ha varit kortare, vilket de också var här på vissa ställen. Och sen senare, så när, om vi tänker oss i Sverige, så var skuggorna längre. Jag började då att undersöka på kartorna var detta kunde ha ägt rum. Jag började med norra Afrika, norra Sahara. Det är ju ganska otänkbart att det skulle ha ägt rum där. Vi fortsätter över Atlanten och då kommer vi till västra Nordamerika. Och där stämmer det hela, och även med de ekonomiska resurserna som de måste ha haft. Många trodde ju också att vi inte skulle klara av det, ett litet land med ett stort VM så att säga. Men det visade sig att det gick mycket bra. Det allra största var när Lidholm gjorde 1-0 till Sverige efter några minuter spel bara på Brasilien. Och vi var världsmästare. Tyvärr var det ju sådär en 80 minuter kvar. Sen dess har jag upplevt många mästerskap. Men det kvarstår i minnet hos mig som i alla avseendet. Fint, vänder han inåt nu. Ska spela vart då? Spela bakåt till Lidholm. Och Lidholm får det för långt ifrån sig, men han håller den i alla fall. Drar sig ut på högerkanten, spelar bakåt till Börjesson igen. Börjesson tar emot den, vickar fram den till Hamrin. Och Hamrin står och väntar nu för att tyskarna ska anfalla honom. Går med bollen, de kommer så småningom först nu. Och då accelererar Hamrin, håller bollen fortfarande och tränger chefer på. Hamrin håller bollen i alla fall, lekar den till två man. Vickar sig till och nu, han skuperar i mål! Ja! Varför skrattar den tyske målvakten? Bollen har kommit in. Det finns ingen anledning för honom att skratta om det verkligen hade varit allvar. Den här bilden av Kalle Svensson har egentligen varit två bilder. Han är inklippt här i bakgrunden, vilket man tydligt ser på pannan och man ser det på handen också. Det är för att uppnå mesta möjliga dramatik. Dramatiska bilder vill man tro på. Uppmärksamheten fastnar inte i stillastående eller till hälften stillastående spelare, utan det här är maximal dramatik. Jag har ju läst boken, men jag har inte fått tillfälle att träffa honom. Även om jag tror att det säger en del när man läser boken och vet en del såna här allmänt kända saker om honom. Att han har ställt upp i kvitt eller dubbelt. Att hans ämne just var nordisk mytologi, vilket ju är väldigt märkligt. Det här är en nordisk mytologisk sak som han påstår. Ja, varsågod, broder och vän. Delfråga nummer 5. Vi kopplar bort den norska buren. Skräck, skrud. Är domaren nöjd i Stockholm? Ett ögonblick. Hallå? Hallå, ja. Ja. Telefonerna ringer sig röda. Ja, det syns han är så nära att vi må godkänna det. Ja, jag vill det. Tack. Jag grundade Konspiration 58 därför att jag märkte att jag var inte ensam om de här åsikterna. Jag satt som ordförande i 14 år fram till 1972. Anledningen till att en sån här förening kan uppstå och att människor ansluter sig till såna här idéer är att det finns relativt många, i alla fall ett antal personer i Sverige och i andra länder som lockas av de här idéerna. Detta VM 58 var egentligen ett gigantiskt luftslott. Iscensatt av amerikanska underrättelsetjänsten, FIFA.